Kära, ursäkt. Det är ett begrepp som snart är tillämpligt på den landyta som i omvärlden kommer att vara mer känd som Skandinavien. Mina vänner, det är fredag. Det är den 7 maj och det är 2021. Och då är det dags för fredagsmyset. Ja, det här liknar ju... ja, det är speciellt, det får man säga. Det måste man ändå tillstå. Och ja, innan vi börjar kan vi säga tack för allt ni gör. Ni är fantastiska, ni märker själva vilken fermitet det här går med. Det går inte att missa att nu händer det mycket saker. Och det händer mer saker än förra veckan och nästa vecka blir ännu värre och så vidare en stund till. Men som sagt, tack för att ni är ni och att ni gör det ni gör. Det går inte att stoppa det här. Det är vi som för fanan framåt i de här sammanhangen eller facklan med ljuset från verkligheten. Tack för att ni följer kanalen och ber vänner göra detsamma. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer telegramtjänsten. Som alla ser nu öppet i de svenska medierna så är stacklet draget tämligen hårt skulle man väl kunna säga då. Och ja, vad ska man säga? Vi får väl önska de som sprattlar i det där stacklet ett varmt lycka till. Det kommer inte att hjälpa. Ju hårdare de sprattlar, desto hårdare sitter de fast, helt enkelt. Det är inte mycket att göra. Det är passerat den punkten för länge, länge sedan. Som sagt, vi tar det igen att innan man ger sig in på sånt här företag så är det bättre att man har en tillräcklig strategisk planering. En tillräcklig planeringshorisont helt enkelt på djupet. Annars så ska man nog helst låta bli att ge sig på sådana företag. Det är planerat såklart och det börjar krypa fram även om man inte flaggar för det helt öppet. Men visst, vi kommer under dagens mys peka på så att säga, passager där det lyser igenom att det här är planerat sedan väldigt länge. Och det här är ju naturligtvis inte bara några få sådana punkter utan det fullkomligt kryllar av dem helt enkelt. Ja, vi får väl börja där vi slutade lite grann det här med Donald Trumps närvaro på Facebook. Och det är ju som sagt kan ju bero på lite olika saker där nu valde Facebook då att se till att han inte fick komma tillbaka. Och det fick ju en del rätt så speciella effekter kan man väl säga. Och det var naturligtvis i så fall så att eftersom det blev så var det som var tanken och det var så som det var meningen att det skulle bli. Det finns inget annat längre. Det har inte funnits något annat på väldigt, väldigt, väldigt länge i de här sammanhangen. Och det kommer vi tillbaka till under dagens klipp. Men bara för att göra det här lite extra pikant skulle man väl kunna säga att ja, Facebook håller sig med en oberoende nämnd såklart va? Och jag vet inte faktiskt, men det låter ju lite fräckt nästan. Jag menar, alla, det är bara att ta ett exempel som Fiskeöga, till exempel på Telia där. Och ja, vi återkommer till Telia också i den meningen. Och ja, som sagt, han var ju en stor tillkännare av, och alltså, nästan dyrkare av, ja, oberoende nämnder och utredningar sådär. Det här med nämnder och utredningsdirektiv eller utredningar och utredningsdirektiv och sådana grejer då. Ja, det är ju som det är med det såklart och i sant Stockholms byråkratiskt tänkande eller i den andan då så har Facebook nu naturligtvis en oberoende nämnd då som är anställd på Facebook alltså. Ja, ja men då fint, då vet vi det och på den vägen är det och det är många saker som ska förstås. Eller många saker som många måste förstå ytterligare. För det är så här att det kommer inte kunna bli någon förändring värd namnet.
med mindre än att det här folkbildningsprojektet har kommit tillräckligt långt. Det är och förblir grunden. Om man har opinionen med sig kan man göra vad som helst. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting alls. Det gäller i allra, allra högsta grad i de här sammanhangen och det måste man minnas. Hela tiden. Det får man inte glömma bort då. För då springer man bort sig på de här små stigarna som kommer här och var och utlagda villospår och så vidare. Det går inte helt enkelt. Man måste hålla sig efter kompassen, den moraliska kompassen. Och man måste i de här sammanhangen nu faktiskt börja förstå att man gör inte såna här saker utan planering. Det är det liksom, man kliver inte i lite godtyckligt och konstaterar att det var korrumperat. Ja, men det går ju inte då, så ser man att det är korrumperat så kan man inte veta hur mycket korrumperat det är. Det vet man ju i alla fall inte först. Nej, och då måste man ju så att säga, i någon mån måste man så att säga klarlägga omfattningen på den här korruptionen. Ja, men framförallt så måste man ha så att säga en handlingsplan framgent i de här sekvenserna som så att säga talar om och leder till den här opinionsbildningen som ska leda hela förändringsarbetet i mål. Så. Och det är naturligtvis här hemma så blir det lite sådär, ja, det blir extra pittoreskt då här hemma i Ankdammen eller i Stockholms byråkratins högborg. Investor är på dåligt humör då. I alla fall, för de tycker då att EU är på gång att ta makten över styrelserummen. Och det är väl lite praktiskt då när man är, av någon anledning har flyttat på ägarandelarna från Knut Alles, eller stiftelserna då, Knut Alles Wallmars stiftelse till exempel då, och in i ett nytt bolag. Och det är ju lite sådär lustigt. Och ja, det är ju så att Investor är inte så nöjd med det här förslaget från EU, och man kan väl vara lite sådär halv, tycker det är lite sådär ironiskt kanske till och med, att man får ju ändå se liksom EU som, ja, ett projekt från den djupa statens sida, och det är ju inte så mycket att diskutera om på det viset med avseende på CIA:s roll och så här, och vilken roll som Investor har spelat i det sammanhanget, det börjar ju faktiskt rätt många få klart för sig också. Och Investor har då kritik, de riktar sig mot delen av förslaget som rör bolagsstyrning. Initiativ som lagts fram innebär att bolagens styrelse skulle ha ett vidare ansvar mot fler intressenter, alltså inte ytterst mot ägarna, säger Vivica Hirdman Ryrberg, chef för hållbarhet på Investor. Ja, det är ju naturligtvis så att man kan inte ställa till det hur mycket som helst som bolag. Och sen går styrelsen strafffri för det här, eller ansvarsfri. Och lustigt nog så tycks det vara någonting som folk, eller de här bolagsintressena, har satt i system över tiden. Det går ju inte att sätta ett aktiebolag i fängelse. Det går inte att liksom, det finns ju inte. Och i svenska fallet då så är det ju så att de här, vad ska jag säga, ekonomiska påföljderna eller ekonomiska viterna, de håller ju så att säga en omfattning och en nivå som, det är ju skrattretande. Det spelar väl ingen roll, de där små beloppen. Det är ju ingenting i de här sammanhangen för de här stora bolagen. Det är ju liksom skrattretande när man ens försöker. Och framförallt har vi ingen då, inget tjänstemannansvar. Nej, men då får man väl ta det den vägen då. Och det bästa är naturligtvis om man har båda dera. Det är ju så. Och med tiden så kommer det här se helt annorlunda ut såklart. Det är ingen diskussion om. Och en del människor är rätt så upprörda över det här. Tycker det är lite tråkigt då. Man kan tänka sig att Göran Persson tycker att det är lite tråkigt det här med att ha behöva erkänna det här vitet från Nasdaq då på 46,6 miljoner. Och när Realtid skriver då, tar Göran Persson de här 46,6, tar han den notan själv då och betalar från eget konto då? Eller hur fan ska det se ut det här? Därför att det är ju så att eftersom man erkänner det här så är ju då liksom de här olika föreningar och ja, intresseorganisationer för aktiehandel och sådär i de här sammanhangen, de kan ju faktiskt som part då stämma banken.
Och det kan ju bli substantiella belopp. En annan liten detalj i det här, det är väl det att det är ju Nasdaq som dömer ut, eller dömer, som sätter den här påföljden då på Swedbank. Men det var väl en bank till, va, som höll på med penningtvätt, tror jag. Men det är väl inte så att Nasdaq har tagit hänsyn till att det är samma ägare till Nasdaq som till den banken i någon mån eller omfattning. Det kan det väl inte vara. Det skulle de ju aldrig göra. Utan de har naturligtvis, de hyste in extra mycket böter bara för att, och så vidare. Nej, så har de nog inte gjort, nej, faktiskt. Men det här handlar ju som sagt om folkbildning. Det gäller optiken, alltså. Det gäller att visa, vad är det här för någonting? Det här är ju urbota korkat. Det är helt, ja, det är mental istid, alltså. Och Göran, han ser ju inte så förnumstig ut hela tiden i vart fall längre. Och som sagt, han tog nog inte det här styrelsejobbet med, ja, någon större glädje, skulle vi vilja påstå. Därför att det är som sagt, det är långa planeringshorisonter i de här sammanhangen. Och det är ju bara att titta bakåt på tidsaxlarna. Så ser man vad som händer parallellt. Och sen får man vara helt jävla körd i pallet om man inte hajar att det hänger ihop, alltså. I sådana fall skulle ju bara folk sitta och gissa hela tiden. Det är ad hoc-lösningar från dag till annan, alltså. Ja, men vad fan, de har ju strategiavdelningar. Gör de ingenting där, eller varför har de ens alls? Är det för att hålla folk glada i förtroendet om att det faktiskt är någon som tänker någonstans? Eller? Ja, någonting är det ju. I alla fall. Men det är ju som sagt, det har varit permafrost här i den intellektuella myllan så länge så att folk har glömt av det här, hur man egentligen bör använda huvudet till mer än att ha mössan på, och för att inte hackspettarna ska anfalla i så stora omfattningar längre. Ex-militärer, dörrvakter och tidigare Säpo-agent kopplas till övervakningen. Det här handlar om när SCA fick en stor härva på halsen. Det här var bak vid 2014-2015, och det var på den tiden höll man sig då med privatflygplan och såna här grejer också. Och det var ett riktigt hålligång i skogen, kan man säga då, med jakter och annat. Och det här uppdagades då, och så här med facit i hand så är det helt omöjligt att inte slås av intrycket att här hade någon tänkt till redan då. Så frågan blir väl närmast då det som inte då Leif GV och de här tar tag i det, men det är väl, ja, det är ju, kan man ju notera då, och det är då Uppdrag granskning som har påvisat det här och så. Men det här bakomliggande intresse måste ju finnas någon som har gjort. Det var väl inte Sverker Martin-Löf som skickade ut dem där för att spionera på handels. Det var det väl inte. Det tror jag inte. Det är väl ingen som tror. Men det måste ha funnits något intresse i de här sammanhangen. Och ja, det är väl så, helt enkelt. Någon vart väldigt intresserad av vad som hände. Helt plötsligt. Det var ju speciellt. Mm. Och vem kan det ha varit? Och vilka intressen kan det ha varit? Det låter lite grann som det skulle kunna vara, ja, någon som har känningar på Säpo till exempel. Sådär. Eller har, ja, haft kanske. Eller kanske fortfarande har. Vem vet? Vad skulle det kunna vara för något intresse? Och naturligtvis, det är ju liksom, det är bortom störtlöjligt, naturligtvis. Så är det. Och den här processen som påbörjades då mer i öppen regi, faktiskt då, den fortlöper allt jämt. Och det handlar ju om, så att säga, kontrollen över den tunga industrin i det här landet. Det är ju en avgörande del för landets framtid. Och vi kan ju se nu hur det, så att säga, fokuseras allt mer i medierna på var, så att säga, den produktiva
kraften faktiskt egentligen befinner sig. Och det är inte i Stockholm alltså. Det är inte i Stockholm. Även om huspriserna rusar som aldrig förr. Så är det. Jaha, och hur ser då situationen ut för Facebook? Om det kan beläggas avgörande valfusk i det amerikanska presidentvalet. Ja, så mycket kan vi konstatera redan nu att de har inte haft lösenorden till adminfunktionen, påstår de på Maricopa County där. Och det innebär ju att de sitter ju inte i kontroll över det här. Det är någon annan som kontrollerar, Dominion som kontrollerar det här valet alltså. Ja, men så tror jag inte i alla fall att lagstiftningen ser ut, medger det. Det finns ett begrepp som heter chain of custody där och ja, man ska ha kontroll på varje led i det här när det gäller röstningar och så vidare. Och då är det inte så att det kan komma ett privatföretag och ja, lova att men vi sköter det här. Nej, det är ännu dummare än det här med Hillary Clintons, ja, de här företagen de hyr in då för att ställa datorer och så vidare och sen göra utredningar på alla andra och så vidare. Så det är rena lekstugan alltså. Och det här är ännu dummare. Hur som helst så ser det ju lite tokigt ut för Facebooks vidkommande om det kommer fram då att det faktiskt har förelegat valfusk. Ja, det är ju uppenbart att det valet har inte gått rätt till. Det har varit brott mot vallagarna i en icke-ringa omfattning. Man vet ju inte, alltså inte alls vad som har hänt i de här maskinerna eftersom man inte själv säger, man säger ju själv att man inte har tillgång till de adminlösenorden. Det kan man ju säga, det var lite dumt sagt. Man, ja. Men vi kommer tillbaka till det på slutet i det här också. Och många tycker att det här tar för lång tid. Men det handlar bara om att man mäter hela tiden. Var befinner sig den allmänna opinionen? Hur ser opinionsbildningsläget ut? Vad är befolkningen mottaglig för? När förstår tillräckligt många tillräckligt mycket? Och vi har väl, som vi har sagt rätt många år nu, att vi har ju ett bra försprång i det att vi faktiskt har det här mycket mer överskådligt än vad man har i omvärlden. Och det ökar naturligtvis förståelsen ordentligt. Jaha, då kan man väl tänka sig då att man skulle kunna ja, tagga ner lite här. Men det gör man ju inte, utan man får ju faktiskt köra på här för att hålla fanan högt då. Ända in i kaklet, eller i alla fall så länge så tillräckligt många förstår tillräckligt mycket så kan man möjligtvis. Men helt säkert är det stacklat, och annars hade fler gett sig redan. Det handlar om folkbildning. Det handlar bara om att folk ska förstå mer av sin omgivning och också därigenom börja förstå sig själva bättre i och med sina tidigare ställningstaganden. Alltså, varför har man de känslogrundande värderingar man har? För det är ju trots allt det som har medgivit att vi har hamnat i den situation som vi nu befinner oss i. Och naturligtvis, Sverige är först med att testa EU-pass, och det är ju lite komiskt kan man tycka. Det finns ju en del, ja, så att säga, lagar i det här landet som i och för sig är lite komiskt organiserade så det här, och det här går ju tillbaka till då, för enkelheten skulle vi sagt då, 1809 då, och det är ju samband med då att det går lite dåligt i ett krig mot Ryssland i det sammanhanget då, men så byter man ju då kungahus och så när man har infört lite olika grundlagar då, de här grundlagarna borde man ju faktiskt kunna som svensk kan man ju tycka, det är ju 4 stycken då, regeringsform, tryckfrihetsförordning, yttrande frihetsgrundlagen och successionsordningen. Successionsordningen är alltså kungaföljden då kan man säga. Och det här bygger ju på att man har ju då i Sverige har man då en penningmonarki, det vill säga att i grund och botten alltså konstitutionellt, det vill säga kungen har rätt att göra mynt och sätta sitt anlete på det här och därmed garantera värdet på valutan i och med en halt av någon värdefull metall eller sådär. Men det är ju också en grej som är, metall är ju faktiskt inte mer värt än vad den efterfrågas för, så är det också. Det här är ju lite knepigt för folk att bli lite abstrakt, men i alla fall då. Sen har vi ju de här historien med då regeringsformen då och det här med
folk och befolkning. Redan där är det ju den helt trasig, om man säger som så. Sen kommer ju då inom regeringsformen, så finns det alltså regleringar då, säger man, påstår man i alla fall, som då reglerar då hur, ja, hur det ska förhålla sig inom finansvärlden och så vidare i det här. Och det där är ju naturligtvis jättebra, om bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken, och politiken är vad som styr lagstiftningen. Vad kan möjligen gå fel liksom? Det är ju ingenting. Det här kan bara bli bra naturligtvis. Så är det ju. Och det här har faktiskt ingen enda jurist kommit på flera hundra år. Ingen. Nej. Men vad bra då. Ja, och så håller det på så här. Man skulle kunna säga att den som verkligen visste vad han snackade om, det var Robert O'Brien, han sa, det här handlar om det svenska rättssystemet. Det kan man säga. Det kan man säga. Och det beror, som vi har sagt återkommande, på att alltså omvärlden har ju inte råd liksom. Det är bara, det går inte. Man kan inte ha ett land där fiskögat och gänget åker vänstervarv runt och mutas och, ja, ivrigt så att säga påhejade med hela handen av Ericsson eller Investor till exempel. Och det är någonting som man ska komma ihåg, det här alltså, att Telia har alltså varit varit världsledande, ska vi säga så här, för nu är inte ägandet kvar i Telia längre för den här kabelverksamheten på det sättet, utan den ligger i pensionsfonderna, och de här pensionsfonderna innehåller rent historiskt en och annan mindre samvetsgrann och moralisk företrädare, alltså omoralisk företrädare. Alltså det där är ju vad det är naturligtvis. Ja, och naturligtvis är det ju så att AP-fonderna är beroende av det finansiella klimatet, eftersom de sitter investerade i börsen. Vad kan möjligen gå fel här? Ingenting såklart. Absolut inte. Nej. Och AP-fonden är ju inte dugg beroende av ekonomi. Okej. Okay. Och en sån är beroende av, jaha, den ja. De där. Ja, ja, men det här är ju liksom upplagt för succé, det är det ju. Och ja, vi får väl se om det går så bra som de säger, våra politiker nu. Men man kan ju vända på det och säga så här också. Det är inte så många politiker som pratar om den här situationen vi befinner oss i ur de här perspektiven. Det kan möjligen finnas en anledning till det. Och vilken kan det då möjligen vara liksom? Och som sagt, vi emotser med väldigt stor spänning den dagen då vi ser Jimmy Åkesson trippa in med handväskan på Investors kontor och, ja, slår det i bordet och säger, nu är det färdighaft alltså. Nu är det färdighaft. Och ja, vad ska vi säga? En sån som Gustav Kasselstrand, som tycker faktiskt det är bra med Investor. Ja, det kan man ju tycka. Så där, det är fritt att tycka vad man vill, som sagt, och tro vad man vill och såna här saker. Men ur ett omvärldsperspektiv är det inte säkert att det är fullt lika lyckat. De kanske tycker att det här är lite dåligt. Och för övrigt så är det ju inte så att den svenska befolkningen har fått någon större del av det här som har genererats. Så är det ju inte. Vi får ju höra att vi har fått det, men verkligheten är nu en gång vad den är. Och det börjar faktiskt fler se, och det är det som är meningen också nu. Det här handlar om optiken hela tiden. Det är liksom ingenting annat. Och när det kommer lite närmare nu, så har vi ju sagt att det kommer ju bli lättare att se då, ja, hur de här sambanden liksom, ja, konvergerar mot varandra. Och nu är det ju faktiskt nästan svårt att missa hur, ja, det är ju till och med i kommentatorsfälten så kommer det ju då att liksom, ja, de sitter ju bara och tar upp dina gamla käpphästar liksom. Ja, men det är ju lite så, för det här är ju liksom grunden, det är samma funktionella struktur och det är liksom samma utgångspunkter för allting och så vidare. Och syftena är liksom lika. Det är ju liksom inga andra syften någon gång som smyger sig in i det här. Det kan man bara glömma alltså. Och jaha, Donald Trump, han blir förbannad naturligtvis, i alla fall utåt sett. Det är inte så att han kan precis erkänna att han har planerat det här och ställt till det här spektaklet för att skapa en optik som gör att opinionsbildningen rör sig i en viss given riktning, så att människor ska förstå mer av det här. Och de här som lever i det här tvivlet då, eller vad vi ska kalla det för då, angående om det finns en planering eller inte, det är ju lite sådär, ja, vad ska man säga,
Det är klart det framstår ju som defaitistiskt, så är det också. Men man måste någonstans också vara ärlig och säga så här, är det verkligen rimligt att tro att man inte har en planering då? Att han var så dum? Ja, det är ju någonstans säger ju då att man själv då bedömer att man har en så att säga större förståelse för det här. I så fall. I någon mening. Och det är klart, det kommer en tid och Donald Trump han säger det att de måste betala de här medieföretagen. Alltså de måste betala ett politiskt pris. Och så är det ju naturligtvis. Och Facebook är ju en väldigt stor plattform och det kan man väl säga så här att en tillräckligt dålig aktiekurs så är det ju inte frågan. Behöver man inte ens förstatliga det där? Så det är så att säga bättre att få något än att få inget helt enkelt i det här. Och ja, man kan säga att det kan ha med immaterialrätt att göra till exempel för att slippa massa processer i det här. Och det kan man också se som ett tecken på i tiden då när man så att säga börjar flagga för att det är faktiskt redan klart i Maricopa County och såna här grejer. Och det kan man ju säga också, det är ju föga trovärdigt egentligen då att de här demokrater eller djupa staterna entusiasterna i Maricopa då verkligen inte skulle begripa det. Det låter ju fan lite dumt alltså att säga att nej, men vi har ingen kontroll på apparaterna här för att vi har inga adminlösenord här inte. Nej, okej. Men vallagarna, det känner ni inte heller till då, eller? Det låter ju lite tokigt. Men nog måste någon där i alla fall känna till att så får man fan inte göra alltså. Det är förbjudet. Det är bara så. Ja, och det är naturligtvis ingen rolig situation för de som varit med i det här spektaklet. Vi kan ju konstatera också att i Israel, som är ett annat sånt här djupa staten projekt då, som EU ungefär, fast något tidigare, inte så mycket dock, så är det ju ganska så rörigt, rörigt, det är ju stabilt helt enkelt politiskt där, det är rörigt, det är stabilt rörigt, det är inget annat någonsin någon gång och det kan man ju se som ett tecken och vi har ju sagt det många gånger, den enda långsiktiga lösningen på det här är naturligtvis en enstatslösning och sen så att säga under överinseende av internationell förvaltning då i det här. Och ja, det är dramatik där man ska inte räkna ut Netanyahu när den här nya då förmågan ska försöka bilda regering. Det är ju lite grann så här också att det sitter ju lite i väggarna och tapeterna där också om vi säger som så då. Och ja, vi får väl se vad det där tar vägen. Man, alltså det är ju en hel del alltså och det har ju det sitter djupt alltså riktigt djupt där också. Och vi har ju sagt då att det är vi Danmark och Israel då som sitter sämst till på planeten i de här sammanhangen när det gäller grundlurade befolkningar och ja, nu är ju inte Israel lika gammalt som Danmark och Sverige och men som sagt det är samma trevliga intressen bakom hela den här cirkusen hela tiden. Jaha, vi konstaterar ju också då att Rudy Giuliani, han är i blåsväder och det är en massa fasoner här i anledning av honom och hans förehavanden och det är ju naturligtvis någonting som spins på då, påpiskat ordentligt och det är högt över skogtopparna eller grantopparna här, det är föga trovärdigt någonting som de spyr ut och det är ju ett tecken på någonting också. Återigen, det handlar om optiken. Alla ska se att våra medier ägnar sig mest åt vulgär retorik. Alltså det är vulgär argument och det är stigmatisering och det är i person. Och det är ejo. Helt oseriöst. Och ja, antingen så har väl då till exempel, jag menar, i hart eller krast kan man ju säga så här. Om nu det är så att
det har inte varit någon tjej och kastade på de här maskinerna i Maricopa County. Då är det ju mest naturligt, eller det är fullkomligt naturligt i alla fall, och ingenting annat är naturligt, utan bara det är ju naturligt. Att, då måste ju alla känna en viss oro. Då borde ju även de som, alltså demokrater och sådär, då borde ju de också känna en viss oro för, men vad fan liksom. Det vet ju inte, vi måste ju i alla fall kolla om det är rätt här nu här. Ja, men annars är det ingen mening att ha någon mer val alls. Nästa gång kanske den som bestämmer över Dominion-maskinerna bestämmer sig för något annat. Och det har inte befolkningen att göra med. I så fall. Är det bara tillräckligt tätt så räcker det ju med de här glitcharna. Och den här gången räckte det ju inte då. Då fick man börja med stor import av, så att säga, poströster istället. Men det här är ju någonting som är under uppsegling nu. Och ja, det är naturligtvis i tidsaxlarna intressant att konstatera att när Donald Trump skriver den här exekutivordern angående det här valfusket och så vidare, då i princip minuten eller väldigt nära i tid där, så dyker det upp då att Rudy Giuliani, han har hållit på i Ukraina då, så FBI lägger sig i där och har då dolda, så att säga, direktiv utfärdade för att hantera det här. Och det är ett datum som är värt att komma ihåg. Ett annat datum är ju det här kritiska ögonblicket, öppet kritiska ögonblicket den 10 november 2019. Och det är ju lite speciellt faktiskt. Och ett annat datum som är rätt så bra att komma ihåg i det här, det är ju faktiskt den 6 december 2020. Det kommer vi tillbaka till varför det är så viktigt, och det har med de här AP-fonderna att göra och Telias kontroll, eller omvänt då skrivet, investors kontroll över Telias verksamhet. För trots allt är det så här att man får utgå ifrån att de som håller på med kablarna eller kontrollerar kablarna förmodligen förstår att kablarna måste vara kompatibla med transmissionen. Man kan säga att det finns ett gott incitament att det ska föreligga ett samarbete däremellan. Det ska man nog inte tro att de har missat. Så då får man vara lite naiv helt enkelt. Det är bara, ja, det är lite sådär, ja, globalt med de här grejerna naturligtvis. Och projekt Veritas i USA, de tycker att alla som har råkat ut för så här defamations, alltså stigmatiseringskampanjer, ska göra rättssak av det. Och ja, det skulle ju vara lite roligt faktiskt. Bara för att se Daniel Pohl och Jonathan Lehmans miner. Sådär. Och vi får väl se och hoppas på att det i alla fall blir ett slut på den verksamhet som de håller på med i de här sammanhangen. Men naturligtvis, de är tvungna att hålla fanan högt, antingen de vill eller inte nu. Det här handlar om optiken i stort. Det handlar om det allmänna medvetna medvetandet, befolkningens förståelse för tingens ordning i förhållande till sig själva. Det är vad det här handlar om. Och det kommer inte bli så att alla kan gå tillbaka till och bete sig och uppföra sig som de gjorde innan det här projektet tog vid. Det kommer inte att bli så, under inga omständigheter. Det går liksom inte att lappa ihop det här på något vis. Alltså inte ens en svensk kan köra ner ett huvud så långt i sanden så att det här börjar fungera igen. Det finns inte. Och det är naturligtvis någonting som inte alla är så där våldsamt förtjusta i. Sådär. Och man kan säga att det finns rätt mycket som sker parallellt hela tiden och det är koordinerat. Och när då Sergej Lavrov träffar Armeniens president, då kan man väl säga så här att det finns en del signalvärden i bilderna, det gör det hela tiden, alltså bildsättningen till olika artiklar har en betydelse ur ett opinionsbildningsperspektiv. Och det är ju, kan ju vara allt från att man markerar att det inte är så högt i tak till att man sitter på ett visst sätt
eller man låter någon inte få sitta med de andra som är viktigare då, eller rättare sagt den som inte får sitta där bland dem blir lite oviktig då och så vidare. Det är en massa sådana saker som hela tiden spelar in i de här, den här optiken, alltså den uppfattning som förmedlas, det är intryck liksom. Ja, och det här med Armenien och Ryssland är ju vad det är också. Och den här konflikten i Nagorno-Karabach där, det är också vad det är. Och det här måste ensas upp. Och det här är någonting som måste ske parallellt med alla andra saker som händer över hela jorden så här. Och det är, som sagt, man måste utgå ifrån att Donald Trump kände till den djupa statens existens, eller träskets existens då, då om vi säger som så. Vi måste anta att Donald Trump insåg att det här är en internationell företeelse. Vi måste också utifrån det anta att Donald Trump måste haft en plan, en strategi för hur han ska kunna hantera det här över tid för att nå fram till en given målsättning i det här. Man måste hålla sig på det, liksom, den bedömningsmallen eller bedömandemallen måste man göra arbetet utifrån när man ska analysera det här. Det är liksom inget trovärdigt något annat. Jag menar, det finns massor med människor, det finns massor med datorer som inte gör något annat än tänker på sådana saker. Och det är ju liksom nästan lite förmätet att sitta och tro att nej, men det har inte de tänkt på. Och våra svenska politiker, nej. De tänker ingenting. Svetsloppan är dum i huvudet, han. Ja. Men han får åka och sälja JAS-plan till Sydafrika. En hyfsat dyrbar strategisk produkt för Investor. Ja. Det är ju vad det är, helt enkelt. Jaha. Och USA stöttar slopade vaccinpatent. Det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt också. Och då reser sig ju frågan då om det möjligen finns andra områden där immaterialrätten motverkar det bästa för samhället. Svaret på den frågan blir ovillkorligen ja. Och då kommer nästa fråga då, ja men egentligen här, alltså hur mycket ska någon få betalt av, eller kunna ta betalt av det allmänna? Under vilka förhållanden? Men låt säga att någon kommer på hur man botar cancer sådär och tar patent på det och sen säger nej, jag ska så här mycket betalt för det här. Men annars får ni dö i cancer. Och med det sagt, eller jag inte sagt kanske vi ska säga då, att vederbörden kanske skulle till och med kunna få för sig idén att ja, se till att folk fick lite cancer för att tjäna mer pengar på sin lösning. Till exempel. Det skulle ju kunna vara så att man någon kan komma på idén är bättre att öka efterfrågan också. Efterfrågan är skapande åtgärder helt enkelt. Och ja, att det blev här underlivsporslin som väckte den här idén hos jordens befolkning, det är naturligtvis en ren tillfällighet då. Då får ju han stöta sig då med de här globala företagen istället. Det är ju mycket mer smidigt än att göra det själv så att säga. Så ja. Och om man dessutom då lyckas städa ur korruptionen ur den djupa staten, eller den, ja, amerikanska statsförvaltningen och globalt, så samtidigt så får man väl säga att det var väl en ganska bred hållning på det perspektivet. Och ja, som sagt, det gäller att kolla vad som sker parallellt i sekvenserna och sen gäller det att korstabulera i det här. Men det känner ni ju till nu och det går lite sådär för den djupa staten och Karolinska stoppar hormonbehandling av barn med könsdysfori. Och ja, den här historien med RFSL och så vidare, det är ju vad det är och inte så mycket annat. Det är ingenting som är tillkommet av en händelse, utan det är social ingenjörskonst för att skapa ett kulturellt tillstånd som ja, är mera lättmanövrerat för de som verkar utan att synas i de här sammanhangen då.
Och det är ju trevligt då att det börjar faktiskt arta sig lite grann på sina håll. Och det är också så att egennytta är faktiskt vad det är. Så mellan skål och vägg så kommer de här intressena då som har så att säga följt med i det här systemet eller varit lydiga tjänare i vår herres vingård eller så kan jag kalla det för. De kommer ju att välja sitt eget bästa till sist också. De tänker ju liksom inte ställa upp och ta någonting för någon annans räkning. Det är ju det som är det fina med egennytta på det viset. Alltså, den är lätt identifierad, i övrigt är den bara dålig. Det är ju så. Och Karolinska sjukhuset är ju vad det är. Så det kan man ju säga är en inte så liten indikator på var det här befinner sig någonstans. Finansieringen av Karolinska är ju vad den är via de här stiftelserna då. Det är ju heller ingenting att diskutera om på det viset. Men ändå så väljer man att göra så här. Då måste man faktiskt börja mäta signalvärdena i det här. Vad är det här för någonting? Det där kan ju inte vara liksom... Det där är ju rätt grovt alltså. Vadå? Ska vi inte ha liksom 18 000 kön här nu? Helt plötsligt. Ungarna ska få äta hur mycket hormoner som helst för att förstöra sig. Så. Ska vi inte ha så längre? Nej. Det är ju som det är nu och det måste folk börja förstå vad det här har varit för någonting. Fall vi inte ska gå i samma grop fler gånger, eller vi går ju runt en stolpe då. Ja, och Kanada godkänner naturligtvis Pfizer-vaccin för barn som är 12-15 år och det är 100% effektivt mot för unga tonåringar. Jaha, och hur... Alltså, så exakt hur mycket minskar då vilka risker? För vem? Om någon vaxar sig. Det är väl en bra grej att tänka på kanske. Jag menar att sitta och se Fauci, och så de här argumenten så här att de kommer dö. Ja, alla kommer dö. Men vi får nog se lite mer avgränsat vad är liksom gäller för de här historierna. Nu är det ju faktiskt så att om man har då läst 5 poäng statistik bara så där, så kan man ju ändå konstatera att, eller borde man kunna konstatera i alla fall. Har man läst mer så måste man definitivt kunna konstatera att man behöver inte ha läst statistisk analys, så långt behöver man inte gå. Men i alla fall, man kan ju konstatera då att det här är ju någon form av statistiskt ingenjörsarbete. För opinionsbildning, det är vad man håller på med. Man säger delar av sanningen, men man säger aldrig hela sanningen. Man sätter aldrig dit de här avgränsningarna som skulle behövas för att det här skulle vara trovärdigt på riktigt. Återkommande så glömmer man den delen. Och det är naturligtvis ingen slump. Det här vet man om. Och det är därför man håller på som man gör. Och nu är det ju som liksom, åsnan mellan hötapparna lite grann, eller så att säga, man försöker sitta på två stolar samtidigt. Och det är naturligtvis viktigt att poängtera det. Optiskt alltså. Folk måste se vad det är som myndigheterna gör. De måste förstå vad myndigheterna håller på med. Det är det. Och man kan ju säga så här då att i någon mån, eller i det avseendet, så är det ju så här att det är ju faktiskt helt rätt att det här är någon form av så att säga störande verksamhet för systemet. Alltså upplysning om verkligheten i ett korrumperat system, det är ju vad det är alltså. Det är ju ingenting som gynnar systemet. Så det kan man ju kalla för systemomstörtande om man vill. Men kom igen nu liksom. Skulle ingen jurist, ingen journalist och ingen annan heller ha begripit det här med grundlagarna och deras roll för det här. Och om man ser ur det historiska perspektivet när de här historierna inträffade och vad som skedde geopolitiskt samtidigt, så och nu har vi börjat krypa ner här på 1800-talet och vi kommer ju naturligtvis ännu längre ner vad det lider, men det blir ju lite sådär anmärkningsvärt då man tänker sig att 1809 fick stryka ryssarna och sen var det här med
man tog bort makten från kungen helt enkelt. All juridisk makt från kungen. Och ja, och sen tog det en stund och sådär, och sen var det här spektaklet i Danmark där då. Med den här Monrad då, statsministern och biskopen. Det där var väl som det var kanske. Och återigen, den heter 1864, den här filmen eller serien på Netflix. Och den har gått på tv, den dyraste produktion som Danmark har gjort. Så där. Men det visar ju ungefär hur mycket man kan styra med hjälp av opinionsbildningen. Det där blev riktigt snett alltså. Riktigt, riktigt, riktigt snett alltså. Och den här Lord Palmerston, han... Ja, han sa ju det här, att det var bara tre personer som förstod det där. En av en ung officer i Danmark då. Det andra var en dansk politiker. Och den tredje var då han själv. Ja, och ja, han hade glömt bort det då. Ja, och det var Monrad som var den här politikern då. Så. Men det här är ju lite sådär... som det är här i den kalla nord, och som sagt, det är Skandinavien på lut helt enkelt. Och för att inte så att säga, gå under i den här skammen och självömkande och sån här grej, så måste man ju faktiskt ställa sig upp. Det är bara att acceptera det. Vi har varit helt värdelösa. Alltså, hade vi varit någonting annat än värdelösa, då hade vi inte suttit där vi sitter. Helt säkert. Och det enda vi kan göra är att försöka göra det här bättre. Det enda vi kan göra är att försöka upplysa våra medmänniskor om vad det här har varit för någonting. Och varför vi måste vidta mått och steg för att undvika att det här fortsätter och går ännu mer snett. För det gör det ju med viss automatik då i det här valutafinansiella systemet då, som är en av grunderna till att vi ser den omvärldsutveckling vi ser det för. Måste ju sminkas grisen helt enkelt, och det måste ges politiska förklaringar till varför utvecklingen ser ut som den gör. Och det här kommer vi tillbaka till ytterligare. Man har som sagt tänkt på det här rätt mycket. Och ja, det här med Dominion och Smartmatic, det är ju naturligtvis rätt så bärande, eller vad man ska säga. Det är en stor grej alltså, det här med amerikanska. För är det så att man kan styra och påverka det amerikanska valet på det här sättet och liksom sno presidentval? Ja, men då finns det ju en hel del andra grejer man också kan göra. Och man kan säga så här, att om man nu ska mäta den, så att säga, moraliska höjden, eller egentligen hur dålig moral kan man ha? Så då säger väl en del... Det är en del om vilka mått och steg man faktiskt är beredd att vidta för att vidmakthålla situationen och se till att situationen lever vidare i alla fall. Så. Men som sagt, det är naturligtvis tråkigt för Bill Gates som har skilt sig och finns numera även hopklibbad med Epstein. Det är ju en trist historia för honom kanske då. Men och det har ju, kommer ju ha bäring på ägande och så vidare. Och hur mycket land kan någon äga till exempel, och varför? Och kan någon äga hela Norden som på Bo Jonsson grips dagar? Är det bra liksom? Blir det seriöst? Och alla andra ska vara då livägna kanske. Ja, och sådär. Och ja, till och med har gått så långt så att man på... säger då i svenska medier att på storföretagen har de rätt då att vaccinera sina anställda. Mm-hmm. Men de kanske får uppfinna vaccin själva också i verkstaden om de vill då. Och säga det här är bra för er liksom, och något ansvar för vad konsekvenserna blir att ta vaccin. Det behöver inte bolaget ta, för det behöver ju faktiskt inte de här andra bolagen heller ta då. Nej, men det verkar ju jättebra alltså. Det är seriöst. Det blir fint helt enkelt. Ja, och det går ju i varann nu hela tiden på ett mycket mer tydligt sätt. Och det är det vi menar då, att det här blir mer överskådligt efterhand nu när de här grejerna kommer närmare varandra. Och ja, naturligtvis, vi har våra medier som vi borde ha gjort oss av med för hur länge sedan som helst. Eller aldrig borde ha, de borde aldrig fått uppstå på det här sättet i den här tappningen. Och... Wolfgang Hansson är ju en riktig, riktig, riktig stjärna alltså. Och vi trodde att
Wolfgangs det här självplågeriet alltså, och det här att förnedra sig själv mer. Alltså det, vi trodde vi hade kommit till en gräns där, men återigen, alltså, det är som vanligt. Det är som vanligt. Bristande omdöme från vår sida. Klart bristande omdöme alltså. Nu släppte fördämningarna alltså. Och ja, sånt här har inte funnits i opinionsbildningsbranschen tidigare. Och han begår ett trovärdighetsmässigt självmord som, ja, det saknar motstycke. Det är någonting som har hänt här alltså. Och de som inte förstår det här när man ser hur Wolfgang Hansson uttalar sig om situationen i Ryssland och Vladimir Putin nu. De får nog ha munblöja på sig till de lär sig tänka helt enkelt. Sen är det nog bra, kanske 5 stycken också så, där, så det blir tyst så de inte pratar så mycket. Det är mycket beklagligt och hela historien bakom det här att ja, så försöker Putin skapa ett nytt Sovjet. Och med Navalny och de här grejerna. Det är ju helt otroligt alltså. Men som sagt, det är stacklat också. Det ska man ha klart för sig. Det här är förmodligen inte... Han är nog rätt tårögd, den stackaren också. Det får man tänka sig. Och i internationella sammanhang så är det som sagt, det svenska rättssystemet är ju lite märkligt, tycker man då. Och ja, svenska domstolar dömer då en man som kämpade mot Daesh för ja, krigsbrott. Och han hade då poserat med ja, lemlästade fiendekroppar alltså. Det är ju kanske inte något sådär bra, men det är ju ja, vad ska man säga, är det krigsbrott, det är inte allvarligare att döda människor och så vidare och så vidare och så vidare. Det är lite som det är och vi i vanliga fall så tycker vi att de här IS-krigarna ska hem på rehabilitering. Det i sin tur beror ju naturligtvis på att deras förhållande till svenska underrättelsetjänst är vad det är. Och ja, det är ju som alla vet ingen tillfällighet med antalet prominenta politiker och ministrar från andra länder som på något vis lyckas med konststycket att ha dubbla medborgarskap. Och så här, och en garanterad flyktväg fall det skiter sig med projektet i det land där de är ministrar då och politiska företrädare. Men det kan vara en tillfällighet. Det kan det vara, naturligtvis. Och som sagt, slumpen finns inte i de här sammanhangen. Det är alltid planerat. Och redan där skulle man ju kunna tänka sig då att ja, om det nu var, om det alltid är planerat, skulle inte det behöva vara så då att Donald Trump också hade planerat, men han kom verkligen in på, han halkade in på det här helt enkelt. Det var någon lirare på gatan som frågade liksom, har inte du lust att bli president liksom? Så. Och de här, det fanns inget som helst aktivt motstånd mot den djupa staten innan Donald Trump dök upp, det fanns inte. Det fanns liksom inte en struktur som motverkade den djupa staten någonsin innan Donald Trump dök upp. Det fanns inte tidigare. Nej, men ja, det är ju som det är med den tanken kanske. Det kanske man ska tänka på. Och ja, vi har som sagt gått igenom det här, hur det här såg ut på 1900-talet ganska mycket, och det här börjar ju egentligen då 1809 års regeringsform då, och den gällde väl då ända fram till den nuvarande från 74 då som trädde i kraft då, och ja, successionsordningen då antogs då 1810 och den gjorde huset Bernadotte till tronarvingar då och så vidare. Och ja, de här, trots att regeringsformen innehåller bestämmelser om rikets styrelse, genomdrevs flera fundamentala förändringar i detta hänseende efter grundlagens antagande. Departementalreformen 1840-1860, representationsreform, införandet av allmän och lika rösträtt under början av 1900-talet och tryckfrihetsförordningen från 1949 med mera. I synnerhet genomförde ändringar för riksdagens former i praktik. Former. I praktiken var parlamentarismen verklighet omkring 1917.
2017, men juridiskt sett förverkligades denna först med den partiella författningsreformen 1969. Och man får ju vara rätt så saktfärdig om man inte förstår att det här är korrumperat från ruta 1. Det har inte varit någonting annat någonsin. Whatsoever alltså. Ja, men är det någon som på allvar tror att man importerar den här familjen då utifrån? För att de skulle leda. De som importerar en ledare då, de importerar inte en marionett som de kontrollerar. Men kom igen nu. Jag menar, de var ju tillräckligt så att säga giriga och så för att ta koll på Gustav den tredje. Men helt plötsligt så vart de så sugna på en kung som de ville ha som ledare. Som dessutom skulle vara ledartyp. Alltså man kan säga så här, risken att den individen importerades för någonting annat än oförmåga att leda, den får man se som överväldigande. Det liksom hänger inte ihop annars. Det är inte på något annat sätt. Alldeles, alldeles säkert är det så. Och det är väl ingen egentligen som tycker att käre Carl Gustav, alltså Carl den 16 Gustav, Folke Hubertus. Det är ju ingen som ser honom som ledare. Man kan ju säga så här att, ja, han må ju vara konungsmannen, men jag vet inte vad. Ja, det är liksom en etikett. Det är en etikett. Och det kan man ju kanske säga så här, det är, oavsett, han må ju vara som han är då, men det beklagliga är ju egentligen inte hur han är. Det beklagliga är att befolkningen inte har förmått göra någonting åt det här under så lång tid. Den har varit överhetsskygg så det räckte och blev mycket, mycket över, helt enkelt. Jaha, det är i Maricopa. Det här händer alltså i Arizona. Det är den här BB-61 som jag tror vi tjatade om först på hela jorden. Och det är ju roligt ju, där är faktiskt. Jag tycker Dreadnought-skeppen var jävligt coola då så här. Ja, och det fanns en plastmodell man byggde när man var liten. Vad bra grejer. Ja, hur som helst då, det går ju inte sådär jättebra med det här. Det blir inte så trovärdigt om man inte har kontroll på de här rösträkningsmaskinerna. Det blir lite dåligt helt enkelt sådär. Och, ja, det måste ju faktiskt folk förstå. Att det kan ju inte vara någon annan som har koll på de här rösträkningsmaskinerna som kan gå in och ändra och styra det här utifrån och så vidare. Det där verkar ju jättekonstigt. Så får det nog inte vara faktiskt där. Ja, men för att göra det här lite bättre eller föra smärtan till skada då kan man säga så här, då får då amerikanska justitiedepartementet helt plötsligt först, alltså herr Underlivs porslins justitiedepartement får för sig då att de ska intervenera i saken, och det kan man ju förmodligen tycka att eftersom han är på något vis part i målet i det här valet och i den här valprocessen, så kan man ju tycka att det kan veta fan om han ska vara med och så att säga styra i den meningen i alla fall, utan det är ju någonstans är det så här, det finns en, han är ju så att säga chef för det, han är ju inte det, han är en administrativ företrädare nu, han är inte president, utan han är administrativ företrädare och någonstans så han är ju det för då den verkställande delen i den här maktdelningsprincipen, alltså den verkställande grenen alltså. Och så har man ju den dömande lagstiftande delen utöver det. De här ska ju hålla koll på varandra då, så att säga. Och det här blir ju lite tokigt helt enkelt då, faktiskt. Det blir lite tokigt. Och naturligtvis har man ju då från den verkställande delen och den lagstiftande delen sett till att den dömande delen är då, så att säga, innehåller massor med intressanta människor. Sådär. Det dummare har man ju inte varit så här. Och det blir ju så. Då blir ju hela funktionen förfelad. Vad det här skulle kunna tänkas innebära i Sverige då, det tror jag de flesta börjar förstå. Alltså,
Det är ju kanske inte så att den egentligen är Investor som är det värsta problemet. Investor är det som har skapat det här stora problemet för landet. För det är inte så att Investor är större än det här landet och har mindre kraft än vad det här landet har egentligen. Problemet är just nu bara att den här befolkningen, den är så jävla på läktaren så det liknar ingenting alltså. Och dessutom vänd åt fel håll alltså. Så de ser ingenting av spelplanen överhuvudtaget alltså. Men det måste göras exempel. Det måste bli någonting, en optik. En optik som visar vad det här är. Som får folk att reagera. Fan, det är jävla dumt i USA alltså. Det är klart att de måste ha kontroll själva på rösträkningsapparaterna så inte någon annan sitter någon annanstans och bara ändrar på de där sakerna. Så kan de inte ha det ju. Det blir ju inget bra alls. Och ja, så är det ju. Och det går ju ganska snabbt nu också kan man säga. Det tar ju inte hur lång tid som helst. Här hemma har vi då de här lite vanliga snuttiga grejerna då. Och ja, retarded mer eller mindre skulle man kunna säga. Greta Thunberg säger att hon kommer, eller vi kommer inte ge upp att bekämpa klimatkrisen. Ja, vad ska vi säga? Det finns lite utsläpp. Man kan säga så här också. Det finns lite globalistiska familjer i Sverige. Är det inte fantastiskt? Att Greta inte säger ett ord om de här företagen. Det är väl ändå anmärkningsvärt, är det inte det? Mm. Det kan man ju tycka faktiskt. Men ja, det behövs mer optik, mer optik och mer optik. Och den här optiken måste fortgå. Och för att den ska kunna uppstå och fortgå så måste det finnas transparens. Så är det också. Och det är viktigt. Det är många saker, ja det är ju inte så jävla många saker egentligen. Men ändå så måste det göras så fundamentalt annorlunda än vad det har gjorts tidigare. Ur så många avseenden. Det är många som måste tänka mycket annorlunda helt enkelt. Och i Syrien som då kan uttryckas vara någon form av konfliktzon just nu, och det är ju naturligtvis en regisserad orkestrerad konflikt med en massa olika legoknäktar hit och dit. Och ja, man säger paramilitära förband då, och som har utbildats då av instruktörsförband eller från reguljära förband har utbildat de här då, då. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt. Vi har ju skickat pengar dit och det var ju inte till Bashar al-Assad utan det var ju till någon annan då de här pengarna gick. Och redan där hade man ju kanske hoppats då på att nu borde väl ändå se att de lär ju inte ge pengar till Bashar al-Assad, så frågan blir då, vem fan är de har gett pengarna till liksom? För pengar är ju ett bra sätt att få svenska folket att vakna till liv liksom. För det är ju det viktigaste i deras tillvaro då. Det är liksom hela the shit liksom. Och det är ju lite tråkigt kanske att falla på det greppet. För det blir som det blir då helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Den svenska guldgrävarspänsten är omtalad och omvittnad. Och det är väl kanske inte så där jävla smickrande. Faktiskt. Och den så att säga, psykosociala välmågan är vad den är av den anledningen också. Det finns ju inte så mycket annat som är värt något till slut än bara pengar då. Och Stefan Ingves, han tycker att hushållens belåning kommer ge huvudvärk under lång tid framöver. Och det var ju konstigt. Och dessutom tycks den öka. Men det beror inte alls på att så stor del av realekonomin, en allt större del av realekonomin försvinner in i den finansiella delen av ekonomin. Det råder ingen finansiell tillgångsprishyperinflation alls. Nej, det gör det inte. Utan det är många saker här hemma som går som tåget liksom. Mm-hmm. Ja, men det är väl bra då. Men fortsatt huvudvärk tydligen under lång tid framöver. Det, lösningen på det här är ju naturligtvis är väldigt enkel. Problemet är att det här systemet blir skuldmättat. Och att det blir skuldmättat beroende på att den ackumulerade räntekostnaden drar mer likviditet än vad den realekonomiska produktiviteten eller produktionen förmår, tillväxten där alltså
förmår likviditetsförsörja. Ja, då är det ju som det är liksom. Och hur undviker man det? Det går inte att undvika. Det finns ju ingen möjlighet. Ju fler kronor som driftsätts i ekonomin, desto större blir räntekostnaden. Även om man sänker räntan så går det till slut inte att sänka så mycket mer. Utan att förtroendet för hela systemet rasar. Och då befinner vi oss ungefär där vi befinner oss nu. Sådär. Och bankernas utlåning, den påverkas ju inte liksom av det här styrräntetramset liksom. Det går ju inte. Så då återstår då att man måste då genom driftsbudget då från statens eller samhällets sida då sjösätta pengar i realekonomin. Och då har vi ju bland annat de här offentliga konsumtionen då till exempel i form av bidrag och subventioner och sådana grejer som ja, håller liv i det här ytterligare någon liten tid hit och dit. Och sen har vi då nya så att säga, finansiella instrument och så vidare har man ju använt då under ja, främst sen ja, 97 kan vi väl säga så där, men extremt mycket sen efter 2008 eller 2007-2008 där så har det ju varit liksom det här har ju svällt till någonting som inte liknar någonting alltså. Och det kan man ju tycka är skickligt gjort av dem. Eller så kan man tycka att det är dumt gjort och inte bara ta ner flaggan liksom och försöka göra om och göra rätt. Men som sagt, girighet är vad det är och det är någonting som inte gynnar andra än sig själv. För de som är giriga. Jeff Bezos, han har sålt Amazon-aktier för 21 miljarder. Och det här med ja, att skilja sig, det är någonting som drabbar Bill Gates också. Och båda betalar ju licensavgifter till Ericsson och... ja, vad ska man säga? Vi har skrivit om det här med Amazon Web Services, alltså ja, många gånger. Slå Amazon Ericsson på bloggen och läs hur många sidor som helst med artiklar. Så är det. Det är turbulenta tider som står för dörren i den meningen också såklart. Och ja, det här med att ha ett vinstmaximerande militärindustriellt komplex och det har ju faktiskt sin lojalitet mot den egna girigheten främst, alltså vinstmaximeringen, det är ju det som är. Att försöka som PM Nilsson på Dagens Industri och påstå att det här bygger på någon form av någon slags patriotism och sådär. Ja, eller hur? Så kan man ju tycka eller säga i alla fall. Och här visar det sig då i USA just, och det är ett fint exempel kanske man ska tänka på då, att Honeywell då fick böter på 13 miljoner dollar för att ha delat tekniska ritningar med Kina. Och de här ritningarna inkluderar bland annat F-35 och F-22 Raptor där och B-1-bombplanen. Men Biden-administrationen släppte dem lätt eftersom Honeywell själva rapporterade. Det vill säga de upptäckte att de skulle torska, släppte det och sen blev det inte så särskilt mycket vite på det där. Men ja, att... Hunter Biden enligt uppgift är under utredning för sina korrupta affärsförbindelser med samma Kina som det där handlade om. Alltså det, ja, där han fick en miljard dollar i en infusion från det kinesiska kommunistpartiet. Det spelar kanske ingen roll då, nej. Nej, men förr eller senare blir det ju så här att när det gäller militärindustriella komplexet så är det ju så att de här produkterna då, det är för vinstmaximeringen. Alltså det är ju liksom inte för... någon form av militär prestanda i största allmänhet för att gynna ett land och så vidare. Så är det ju inte. Och där kan vi ju snacka om kartellbildning. Så enkelt är det. Det där måste man också fundera lite på. Och när man kommer med de här litanierna och litanierna om då varför vi gör det ena och det andra så är det. Jag menar, man kan inte ha ett enskilt eller vinstmaximeringsintresse som producent av, alltså det är ju lika dumt som att ge bort telekominfrastrukturen och kraftförsörjning till privata intressen. Eller då för all del då läkemedelsindustrin då. Men hur mycket ska de få betalt då om de säger nej då? Nej men vi vill ha så här, säger kraftförsörjning efter el. Vi vill ha så här, annars stänger vi av elen. Får ni klara det utan? Ja, vi stänger av, det är bara så. Sluta tjafsa nu för fan. Men vad är det för idé att hålla på att prata om demokrati och såna här grejer när det är så? När man går med på det här?
Och säger man, men det måste ju vara marknadskrafterna. Ja, men det blir ju skitbra, det ser vi ju nu. Vad gnäller ni för liksom? Alltså, aldrig har så få i det här landet varit så rika på så många människors bekostnad. Aldrig någonsin. Aldrig någonsin. Men så det finns inget att klaga på. Det här är paradiset helt enkelt. Det kan ju inte bli bättre. Jaha. Det är lite tragikomiskt faktiskt. Och för att göra det här lite mera speciellt. Och ja, 9-11 är väl en tilldragelse som förmodligen de flesta människor idag på planeten känner till. Trots allt. Och hur de här olika förloppen har spelat ut sig, det är ju liksom lite diskussioner kring det. Och det är inte jättemånga kanske som inte tycker att det här är ju faktiskt lite, ja, det stämmer ju inte riktigt i alla fall, det är så. Och ja, nu har man beslutat sig då i, eller ja, det här är också helt otroligt konstigt. Det kommer alltså bli en, så att en man bosatt i Sverige är kallad att vittna på fredag idag, alltså om flygkaparna då, alltså i de här 9-11-casen då som är. Och det där är ju lite speciellt faktiskt, för att man får väl misstänka då att några stycken faktiskt av de här har fått understöd någonstans ifrån. Och då vet man ju då att det är ju redan framme då att det är Bandar bin Sultan som har varit med i de här sammanhangen då till exempel. Men, och det är inte det enda som Bandar bin Sultan, han har varit med och startat den här BAE-fonden tillsammans med Margaret Thatcher då 1985, Oil for Arms då. Och en annan detalj i de här sammanhangen, det är ju det här med Saudis roll hela tiden. Och Saudis roll, Saudi är det enda landet på jorden som inte behöver redovisa sitt innehav av amerikanska statsobligationer till SEC. Och det kan man ju säga så här, det skulle man ju kunna utnyttja då. Det var ju bara att göra mycket sånt där skit som helst, för det är ingen som vet hur mycket det är då. Och sen kan de köpa mycket vapen och grejer som helst. Det är liksom, det här går inte att, det där är ju som en avgrund på något vis. För då kan man ju tänka sig det där, för Donald Trump sitter och säger att prinsen, han kallar ju honom kungen, eller prinsen och kungen om vartannat då. Han har så mycket pengar så han vet inte ens hur mycket det är liksom. Nej, just det. Han vet ju inte det. Och det vet nog fan ingen annan heller. Nej. Det där har ju så att säga använts på lite andra sätt än vad man har tänkt sig, helt säkert. Dummare är de inte. Hur som helst så vart det ju så när MBS tog över, eller Mohammed bin Salman då tog över det här, och ja, då börjar han att städa. Och han har naturligtvis haft en rätt så, så att säga, rigorös instruktionsbok. Och ni som inte har sett bilden när han och Vladimir Putin high-fivar, de kanske ska titta på den då. Och ja, det är ju lite speciellt alltså. Den kan vi ju faktiskt hoppas att den läggs upp på YouTube i samband med att jag säger det här nu. Men det är ju så att det här har varit planerat väldigt, väldigt länge. Väldigt, väldigt, väldigt länge. Och det är ju naturligtvis ingen så här jättestor slump att en av de här killarna som faktiskt kan vittna om de här sammanhangen återfinns just i Sverige, och man från amerikansk sida ändå på något vis här nu, det ska ske i en svensk rättegång här nu på något vis, ett vittnesmålet här alltså, eller en rättssal i alla fall. Och det är ju lite märkligt, kan man tycka. Det är jättekonstigt att tänka sig att de här inte, ja, alltså någonstans i det här känns som att det luktar någonting konstigt. Alltså varför ens hålla på liksom, om man vet att det svenska rättssystemet, ja, men den där frågan är nog ganska viktig. Och om man lägger till då att i den här artikeln i Svenska Dagbladet så säger man då från då, ja, Svenska Dagbladet skriver så här alltså, att enligt Jan Hallengren som expert på amerikansk utrikes- och säkerhetspolitik kan det ligga något i de anhörigas påståenden om att USA inte varit så intresserat av att följa upp trådar som leder till Saudiarabien. Nej, det tror fan det. För den här Bandar bin Sultans kopplingar till familjen Bush, det är vad det är helt enkelt. Och det ser ju inte bra ut. Och den här familjen Bush, det var väl de som landade, det var den familjen som landade med helikopter på gräsmattan
Hos familjen Wallenberg, va? Och det var i samband med det där, det skulle bli någon kidnappningshistoria där på Wallenberg. Var det inte så eller något kanske? Det var för mig det. Mm. Så att kopplingen mellan Bush och Wallenberg, den får vi nog se som tämligen. Och det är väl så att han var väl CIA-chef också, den här äldre Bushen, va? Sådär och... Mm. Och han hade väl någonting att göra med... Var det inte något presidentmord eller sådär kanske i något sammanhang där? Och de här hemliga Kennedy-papperna, va? Var det inte något sånt? Och ja, hur var det nu med de här historien med bröderna Dall och utrikesdepartementet och så vidare? Men ingen som känner varandra i något som helst sammanhang, någonsin. Det är det inte. Och det här var någonting som man bara kunde strunta i efter. Så det var inte så att det här var så jävla illa, så det måste man fortsätta med. För annars kommer någon få reda på vad man håller på med. Ja, håller på med. Så kan man väl tänka sig. Och ja, det är ju... det finns ett antal frågor som aldrig riktigt fått svar. Och ja, men Hallengren, han är tveksam till om de anhöriga stämningsansökan kommer att leda till några klara svar. Det behöver inte leda till några andra svar än att det leder vidare. Den här kedjan är helt garanterad, redan fullständigt klar för de som håller på med det här. Och det här spelet handlar bara om optiken. Formalien nu i det här. För att få formerna på plats. Det är... Ja, då skulle man riskera att hamna i en situation där Saudiarabien blir en paria. Och det är inte säkerhetspolitiskt acceptabelt, kanske inte ekonomiskt politiskt heller. Den amerikanska domstolsväsendet är fristående, men har en väldig respekt för när en administration säger att det handlar om den nationella säkerheten. Ja, det kan man ju säga, men det beror ju lite på vad det är för typ av nationell säkerhet man pratar om här på det viset också. Och när det gäller Sverige då och kopplingarna till Saudiarabien, och kan man väl säga att det finns ju faktiskt någonting som heter Saudi Ericsson, och det låter i alla fall på namnet som att det skulle kunna misstänkas för att ha någon form av koppling till Wallenbergs telebolag Ericsson. Och så vitt det är känt då, så i förekommande fall så är det i alla fall så att det finns inga underrättelsetjänster som inte är beroende av telekominfrastruktur. Och den saudiska underrättelsetjänsten måste väl ändå ha varit medveten om det här förhållandet. Om det är så att det här fullt med saudier finns inblandade i det här. Då kan man ju säga dessutom att när den här inlåsningen på Ritz-Carlton som Mohammed bin Salman gjorde, den var ju faktiskt menad att klara ut någonting också. Så var det ju. Och vi har ju den här Mohammed Al-Amamoudi. Och det är han som äger så mycket på börsen och inte alls är bara någon marionett för han primgubben där, alltså. Det är ju, han satt ju länge, över 400 dagar, så alltså. Han var väl kanske inte sådär jättesamarbetsvillig, låter det som, med avseende på tidslängden. Han behövde tydligen bli rumör nu, knubbis, som Pippi, eller han, vad hette han, Jocke med kniven, så. Ja, det här är ju någonting som inte är sådär jättelätt att slingra sig ur heller, alltså, för den djupa staten. Det blir ju jätteknöligt. Det kommer inte gå att ringla obemärkt genom gräset här inte. Nej, det kommer att bli dåligt faktiskt. Det är ganska så säkert att det här kommer. Men det måste ju också säga så här att det är svårt, och var ju svårt att tänka sig innan att det var, men å andra sidan, om det här är nu är kärnan, och det är vi ju säkra på att det är i eller ur en rad olika perspektiv så där, men att det slås på så stort alltså, och jag menar kopplingarna mellan Saudi och Sverige, det här med att vi har byggt bunkrar, eller Sverige har byggt bunkrar där nere, hur jag ser 70-talet och så, allt som har varit med Olof Palme och de här grejerna då, och då kommer den här rika saudien som äger så mycket på börsen, kommer han in i bilden, för det är han som har fått de byggkontrakten och sådär, men alla byggföretagen som underentreprenörerna då, de var ju svenska då, då. Så, men det var ju där han tjänade pengar då, då. Sådär, och ja,
Det här var ju efter då att petrodollarn hade införts då. Så då kan man ju tänka sig att det var, gick ganska bra det där. Gick, det projekt, de projekten gick nog ihop ekonomiskt om man säger. Så, och ja, det var ju som det var helt enkelt. Det vart petrodollarbasis eller petrobas på dollarn då. Efter 71 där. Och ja, sen är resten historia. Man kan ju någonstans tycka att det här kanske... Ja, borde vara utrett redan, men eftersom det här måste köras parallellt med andra grejer, det går inte att ta, det hade egentligen varit helt meningslöst att ta en enskild, antingen tar man allt det här på en gång eller så kan man, får man väl finna sig och låta bli liksom. Det är ju, det går ju inte bara att ta lite grann hit och dit, och därför är vi ju liksom, allt kommer att komma upp. Det finns bara den principen. Det kommer inte gå att göra avkall på det här eftersom det är samma jävla struktur som har legat bakom med samma syfte hela tiden, överallt. Och det här är som sagt gammalt. Gammalt. Sådär. Det är ju lite sådär... Ja, det är speciellt att vara svensk då om man väljer att lägga exponeringen av 9-11 i Sverige. Det är klart att det kommer ju ingen att missa i så fall. Och det behöver inte vara så att det spelar, alltså den optiken behöver inte vara, det är ju pinsamt nog ändå liksom. Även om folk inte begriper och kan så mycket om alla moder och så vidare. Och Primraff och de här varianterna som har varit och byggföretagen i Saudiarabien och det här. Det, ja, men... ja, eller Saudi Ericsson och så vidare. Hur som helst måste i alla fall... När man, saudiska underrättelsetjänsterna måste ju under... De kan inte ha missat vad, om det här planerades och dessutom är så högt uppsatta saudier inblandade. Det finns ju inte en möjlighet. Och visste de om det? Ja, då så. Då fanns det någon som hade växlar också där. Mm. Och det är ju, säger ju vad det säger. Och det säger inte något annat. Och det blir ju rätt så dramatiskt kan man tycka. Och ja, men som sagt, det är viktigt att förstå att tänka fritt, det är stort, men att tänka rätt är större som vi har på omslagsbilden idag. Och det är ju det här med Uppsala universitet, och det är ju en mycket säregen tanke bakom det där får man nog säga. Och det här dubbeltydiga. Och man kanske ska säga så här att i någon mån så är det väl det där i alla fall ett gränskrav någonstans. Att om man inte klarar av att så mycket abstrakt tänkande som man tar sig förbi det hindret. Ja, utan allt för mycket hjälp. Då, ja, då är det ju, eller så allt för mycket reflektion, då är det ju som det är. Och då får man väl ha fler munblöjor på sig helt enkelt och för att rätta upp tankesystemet. Ja, det är ju ja, dags då när svenska medier skriver att de lär sig att acceptera och inte argumentera på så att säga, institutionerna på universiteten. Ja, hjärntvätten är vad den är. Och, men återigen, det är ju fortfarande inte framme vid en punkt där språkvården beaktas. Alltså språkvårdens roll, vilken roll har den haft? Alltså att inte... nämna Velander i de här sammanhangen, alltså en lirare som inför tyska skolan med fyrered tillsammans med statsråden Bagge och Holmberg där. Nej, det blir, och sen blev det fred då, så det här var ju 44 och sen blev det fred och då blev de jättebra människor helt plötsligt. Och det var liksom inte enda gången i Velander var i den svängen, men det är klart att det var ju, ja, det var damernas fria åkning då, så han kunde väl glida runt där nere bäst han ville i Tyskland. I de här kretsarna. När det begav sig så att säga. Det är ju lite sådär kanske. Ja, men det här måste vi naturligtvis göra upp med. Och vad syftet att forma den nationalsocialistiska människan ur perspektivet av att tänka fritt i stort men att tänka rätt i större. Ja, men det blir lite raka linjer där kanske va. Ja, men sådär. Lite... tyskt och fyrkantigt säger vi då, lite dumt i och för sig att säga så, men vi måste ju fan jävla tyskar liksom. Ja, nej men ja, ni hajar alltså, det är ju vad det är alltså. Det är bara ja,
vi har vår del i det här, tyskarna har sin del i det här, danskarna har sin del i det här och så vidare. Och vår roll i de här sammanhangen är ju inte den, ja, vi är inga sköna lirare helt enkelt. Det är bara så. Det är ett gäng jävla töntar som har ställt till det så ända in i helvete på grund av sin extremt dåliga självkänsla. Sitt självförakt. Det är vad som har hänt. Och det måste vi ta med fan råda bot på. Så vi hoppar tillbaka till Arizona istället och BB-31 där alltså. Och ja, det har flugits en del där och det har varit datainsamling i luften och det är väl möjligtvis så att det har varit lite satellitlänkar igång i de här sammanhangen. Och ja, det har man gjort i då Phoenix och ja, det är ju lite sådär speciellt i de sammanhangen om man har snappat upp signaler, alltså det här är signalspaning som man bedriver då alltså. Och om det här har varit planlagt då så är det naturligtvis givetvis, alltså, så har man gjort naturligtvis, och jag har inte missat den detaljen, om man ska ju så att säga ha en fullständig beviskedja då med teknisk bevisning för vad som har hänt, och det är inte uteslutet att man faktiskt kom ihåg att det måste man ha. Och om man har någon planering så då måste det här vara en del av en sån planering. Det är bara så. Och det är väl inte så där jätteotroligt att tro att man hade faktiskt en idé om det här redan då 2018 när man skrev den här exekutivorden om valfusk då. Och man sjösatte en ny myndighet där som, ja, Space Force då. Det kan man ju tänka sig att det skulle ju kunna haft bäring på sådana här prylar då. Eller? Ja, det kan man tänka sig faktiskt. Det är ju mycket man kan tänka sig här i världen nu för tiden. Och det är mycket man också konstaterar när, ja, man hör de här analyserna på amerikanska medier då, eller inte hur stora medier naturligtvis, men de här, och ändå som innehåller då den här, till exempel Tom McEnern där, generalen, och den här kvinnan Maria Sack då, ur, som man kan säga så är det hyfsat kvalificerade bedömare av den här situationen när det gäller med röstningar och så vidare. Och det är ju liksom jättebra och jätte, alltså det är klockrent så, det finns ingenting, men. Det är fortfarande så att man aktar sig rätt så noga för att tala om liksom att det här med telekom och sånt där, det är bara, det är någonting bara som är där, och det är ingenting, det spelar inte så stor roll liksom så där, för det är bara bra. Men det kan man ju säga så här, det kan ju vara lätt att säga så i det här läget just nu, och det är inte kanske passande att sälja ut de delarna ännu, men det kommer ju helt säkert. Och det här i sin tur sitter ju i en relation till de här förehavandena som Jeff Bezos, Bill Gates, familjen Wallenberg med omstruktureringen och så vidare då i de här delarna. Det sitter ju liksom ihop där. Och det kan inte bli på så många olika sätt faktiskt. Och det är precis som vi har sagt hela tiden, att det finns ju inte någonting annat. Och det går inte att låta liksom några saker vara på det viset heller. Det kommer ju inte fungera. Det finns ju inte en chans. Däremot så kan man ju säga att det är ju för vårt vidkommande lite svårt det här med att se riktigt klart hur, alltså så vi har inget rättssystem värt namnet på det viset, alltså det har vi ju inte. Vi har uppenbarligen krafter som verkar för att stävja korruptionen inom den tunga industrin nu. Det har vi. Och det här har ju hållit på ett bra tag också. Så det har ju kommit rätt långt. Eller en bra bit på väg i vart fall. Men naturligtvis så är det ju fortfarande en massa sprattel kvar då. Och det här, frågan om den här telekominfrastrukturen kommer ju att aktualiseras och så vidare hela tiden. Och om man då lägger till att det här har ju dessutom att göra med då läkemedelsindustrin, och de har att göra med bankverksamheten, och de har att göra med militärindustriella komplexet i ännu vidare mening, ja, då är det ju som det är, kort sagt.
Och för att vara lite skojfrisk kan man ju säga att Donald Trump, eller i alla fall ja, American Greatness Fund announces launch of the Election Integrity Alliance. Och det kan man ju tycka är lite speciellt att det kommer nu. Det passar ju tiden det här. Det går ju alltså inte att inte ha lösenorden till röstningsmaskinerna, utan det är någon annan, en ytterligare part än den som är under kontroll av den folkvalda församlingen som har det. Det går ju inte, enskilda intressen kan knappast låtas styra valresultaten eller ha möjlighet att göra det. Det går ju inte. Jo, men vi lovar. Ja, men vadå, ni är ju vinstmaximerande. Det, någonstans finns det en enda krona eller dollar då som kommer att få er att välja på ett sätt som inte gynnar det demokratiska klimatet i samhället. Det är det som folk inbillar sig är demokrati i alla fall då. Fortfarande. Det är ju liksom inte, det är inte svårare än så. Det går inte. Och det måste ner på den nivån hela tiden. Man måste kunna spjälka begreppen och förstå varför man måste det också. Och återigen, det handlar om optiken. Det handlar om optiken alltså. Här i Sverige har vi ju en helt annan typ av optik. Det blir ju lite sådär Lasse Åberg över allting. Och det är för sig, det är riktiga bra tidsdokument där. Men trots språklagen, svårt att få hjälp på samiska. Alltså det är frågan om antisametism här alltså. I en svårartad modell på det här. Det är ju fruktansvärt helt enkelt. Och man får någonstans tänka sig så här att indelningar syftar inte till lika behandling alltså. Så särlagstiftning eller minoritetslagstiftning, den kan inte möjligtvis syfta till lika behandling. Det finns inte någon funktionsmässig möjlighet till det. Det är liksom, det är ju som, det är att konstituera rasism skulle man kunna säga. Det finns en skillnad, det är vad man säger. Och, men det här jävla baklängestänket, det är möjligt tack vare att sådana som Welander och Bagge Holmberg och de här har fått hållas. Och det kan man ju säga så här, det är ju inte deras idé alltså. Jag menar, Stockholm har både syndrom, skola och byråkrati. Det är vad Stockholm är. Och det är ju inte Indien, men vi får väl se vad som är någonting att ha med tiden i det här. Ja, och det är ju Nightmare on Zuckerberg Street. Facebook wants to make sure you have the right friends. Ja, man kan säga så här, nu ska de börja kartlägga då, tänker de då. Men, och det här ska ju vara liksom, vad gör dina vänner nu? Ja, och så vidare. Vad sysslar de med och så vidare. Men då får man ju faktiskt tänka till lite här. Det där ska man ju inte liksom nappa på känslomässigt. Det är för billigt. Det måste bli för billigt nu. Och det där är alltså någonting som, det är det grova artilleriet alltså i opinionsbildningssammanhang. Ur perspektivet av imperativ förståelse. Alltså, nu jävlar ska befolkningen fatta. Nu jävlar ska ni fatta alltså. Det är vad man säger där. Alltså den som inte fattar att det är ren idioti som står vad Facebook gör, det fattar de garanterat på Facebook själva. Och nu är det ju visserligen RT det här då, och då kommer ju många säga, det står inte ett ord som är sant där. Nej, men man får väl läsa innehållet i alla fall då och se vad det sakligt sett är för någonting och vilken värdeladdning det här och vad innehåller då, så att säga, vad är signalvärdet i det här? Och återigen, det handlar om optiken. Optik, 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 optik. Man måste visa. Så länge folk vägrar att tänka så måste man visa. Det är bara så. När folk börjar tänka så behöver man inte visa så mycket. Då räcker det med att resonera. När folk har förmåga att ta till sig logiken i resonemanget på saklig grund. Men intills dess så är det liksom, ja, då är det bara att visa. Och tyvärr så är det ju syftet bakom Bagge Holmberg och Welander och de här och deras verksamhet och språkvården och
ja, i vårt fall då även grundlagarna och så vidare, hur det här systemet är uppbyggt. Det är vad det är. Det är inte bättre. Det är, men däremot kan man säga så här, det är fan vad ynkligt det är alltså. Tänk att det inte är några som har lyckats alltså göra sig hörda på något vis värt namnet. Ju, visst, det fanns inget internet då, det fattar det också. Liksom. Men alltså ändå, det är ju helt otroligt alltså. Och det har ju gått klart hela tiden på den här jävla girigheten alltså. Det har klarat sig på det. Det har klarat sig på den svenska guldgrävarspänsten alltså. Fläsk, margarin och folkkonjak skaldade Carl Gerhard om Per Albin Hansson. Ja, vad ska man säga? Hans demagogi groggi vals. Ja, vad valser det du? Jaha, och en liten sån här speciell grej, det är att någonting som heter T-chefsorden är försatt i konkurs och kontot är spärrat i en stiftelse, alltså den verkar mot rasism och diskriminering, och det är ju naturligtvis speciellt när en sån där går i konkurs, för den här är sponsrad av bland annat då, ja, Allmänna arvsfonden och då riktat till barnen då. Det där verkar lite konstigt, och barn är det också dessutom. Alltså sådana har en rätt så stor attraktionskraft på ett klientel som gärna vill ha hållhakar på, så kan man tro, det vill de kanske inte, men det blir ju så ofta. Och möjligen så är det väl så att det här är någonting som innehåller lite mer än en bara konkurs, fast det inte kanske borde ha gått i konkurs. Och i USA säger då chefen för Pentagon, som inte kanske egentligen är någon sån här riktig chef för Pentagon, och igen det så är han så att säga på plats med det goda minnet hos alla inblandade parter som har någonting att säga till om egentligen, det vill säga inte den administrativa företrädaren under livsporslinet. Hur som helst, han tycker att, han säger så här, att ja, removal of all contractors from Afghanistan underway, det vill säga underleverantörerna, och det inkluderar alltså Academia och de här då, eller gamla Blackwater och det här, naturligtvis. Och det är väl kanske lite speciellt. Och han öppnar för omförhandlingar här, så kommer det bli ut från avtal och såna här grejer. Och det är naturligtvis så att det är ju inte sånt man räds fall man vet att bete sig innan, och det har man naturligtvis vetat om. Och det är naturligtvis att de kommer bli ut, eller så här, anföra utblivna intäkter och såna här grejer igen. Och så brott mot avtalet sådär, men nu handlar ju i bakändan på, kan man ju säga så här då kan man ju erbjuda dem då att nu ska vi kanske inte förhasta oss här, utan vad har ni gjort egentligen så här, och vi har ju faktiskt, ja, vi har verifikat på det vad ni har gjort i alla fall så, och vi var tvungna att spela det här spelet därför att, och så vidare, så det är så, det är arsle bak i vanlig ordning, helt enkelt. Och då kan ingen klaga på Donald Trump, eftersom det i alla fall är herr underlivsporslin som får sin släng av sleven i de här sammanhangen. Det är ju lite så bra faktiskt. Och det handlar om optiken, återigen, nu har jag sagt det många gånger. Här har vi en riktigt bra grej alltså, och det här är speciellt, får man nästan säga, att det här med Encrochatten då, alltså, det är ju lite sådär halvt om halvt speciellt. Och ja, fransk polis hade lyckats koppla 60% av den övervakade franska telefonerna till brottslighet. I Sveriges fall framgår det ingen sån siffra. Ja, men det är ju konstigt. Och det är ju som vanligt så här att ja, svenska åklagare har alltså inte haft detaljkännedom om övervakningen, trots att exempelvis brittiska utredare fick en redogörelse innan avläsningen började. Syftet var då att avgöra om materialet skulle hålla som bevisning i brittisk domstol. Det kan man ju säga att det finns ju ganska goda grunder om det skulle kunna vara så här då, att man ifrån den djupa statens sida i Sverige har varit inblandad i de här grejerna, då är det ju ganska förmånligt att få sitta och åtminstone låsa in de här och kontrollera de här människorna. Va? Då vill man helst ha så mycket som möjligt bara på och hålla på med. Det tror det var givet. Och det kan nog tänkas att man inte var lika pigg på att få det här redovisat ifrån något annat land. Utan
sådär, och har man fått allting helt enkelt. Och är det så dessutom att man själv svarar för telenätet eller transmissionen, om man, antingen man ansvarar för det ena eller andra här nu då, men så kan man i alla fall säga att ansvarar man för transmissionen i de här sammanhangen, så ja, då är det ju vad det är helt enkelt. Och om man dessutom ja, har varit då världsledande på de här kabelhärvorna, höll jag på att säga, men ja, internetkablarna, då är det ju vad det är också. Men det kommer vi alldeles strax fram till, att det här har man ju faktiskt gjort någonting åt. Carnegies resultat är fantastiskt, alltså 836 miljoner kronor efter noteringsrush. Och det är, som vi sa tidigare, alltså realekonomisk deflationsbaserad stagnation, anyone? Så, eller då världens jävla finansiella hyperinflation på finansiella tillgångspriser. Alltså. Det är vad det är. Det är ju ingen som tror att Carnegie egentligen producerar så där särskilt. Vad exakt är produkten för någonting? Vad exakt producerar ett sånt företag? Ja, det är precis. Det är så jävla Stockholm är det faktiskt. Och jag gillar Stockholm som fan. Alltså, det, jag har ju fan levt hela mitt liv där. Men i alla fall, det är... Ja, det, någonstans så måste man ju faktiskt se saker för vad det är också. Man kan inte bara liksom hålla på AIK det här. Det duger inte. Man har kommit fram till att... ja, Attendos brist på känsla är hisnande. Jaha, det kan man ju säga. Och ännu mer hisnande är den här vdn då dagen efter och säger, nej, jag är för girig, jag ger bort pengarna. Och vad ger han pengarna? Jo, till en stiftelse. Jaha, så praktiskt. En sån där insynsskyddad rackare. Ja, men vad bra då. Och vad hände sen då med de här pengarna? De var placerade på Guernsey eller vad? Ja, eller... hur de har gjort. Det kan ju vara på det ena eller andra sättet med det här. Men hur som helst, så girigheten gick tydligen över då. Och det kom han på då. Och ja, det är ju liksom helt patetiskt. När hur som helst det här hamnar i Expressen, så vet vi ju då att det är hårt draget stackel alltså. Det är det också. Och det är ingenting annat. Jaha, hur jävla flinka administratörer kan briljera med aktiebolaget Copycat. Jaha. Och det är en artikel från Resumé som beskriver på ett lustigt sätt hur den djupa statens modus operandi för sin egen opinionsbildning går till, va? Och hur man ska få en, så att säga, ett slutmål, och hur man ska klä, eller hur man ska sminka den politiska grisen helt enkelt. Hur ska man få en sån som Stefan Löfven och var trovärdig liksom. Han har ju inget sådär, det är ingen ledarstyle på honom på det viset, så ja, men han måste helt enkelt framställa sig som för en del av befolkningen så snäll, så det, han kan inte vilja något dumt, något dåligt, och för den andra delen måste han framstå så jävla korkad så han kan omöjligt göra någonting annat än bara galenskaper liksom, sådär, ja. Och så fungerar ju hela det här spelet alltså. Det gäller att sminka grisen helt enkelt. Och det kan man med fördel läsa och tänka efter på. Alltså det är ja. Och om man tittar på de här, nu är det ju ganska populärt just nu med de här ja, Fabulous 500 eller Fabulous 300 eller ja. Sådär. Och Bilderberg och Trilateralerna och de här. Men det är alltså organisationer kan man säga. Strukturer för hur man ska systematisera grissminkningen. Det är ju så det är. Det är därför det finns journalister där. Därför finns det politiker där, de här grejerna. Hur ska grisen sminkas? Det är vad det handlar om. Vi ska dit bort. Ja. Och hur ska vi komma dit under politiskt trovärdiga former? Och själva implementeringen av det här, det sker i de här strukturerna. Men de är långt ifrån de globala företagens makt. Och återigen, som jag har sagt flera gånger och särskilt under senare tid, att men det är ju själva fan liksom. För det första så har vi då en utpräglad globalistfamilj i det här landet. Det är ju ingen snack alltså. Ja, och ett litet kluster kring den här då, som familjen då, som den breder ut sig överallt. Jaha, och sen då kan man tänka sig så här. Ingen politiker eller någonting, de adresserar ju inte det här
något whatsoever. Alltså, det finns ju ingen som kritiserar Investor inom svensk politik. Och vad fan kan det bero på? Det är ju konstigt. Det är ju fan att Kina kritiserar Investors globalism mer än vad Sverige gör. Och här har vi partier som är emot globalism och de säger ingenting. Och ett sånt parti som AFS då, de tycker det är bra det de som Investor håller på med. Jaha. Nej, men så praktiskt. Det verkar lovande. Helt enkelt. Ja, vi har rätt mycket att ta tag i faktiskt. Och det här med Kina till exempel då. Och ja, de har rätt mycket alltså växthusgas. Ja, ja, det där är ju liksom... Men vi ska inskränka ridsporten i det här landet i alla fall. Bara för att få liksom lite perspektiv på vad fan håller det här landet på med. Och vi måste liksom adressera rätt saker nu. Alltså det är inte hästsporten som är något stort problem här. Det stora problemet här är att det är globalistintressen. Och de globalistintressena styr dessutom hela jorden. Och det är otroligt konstigt faktiskt det här. Och det andra vi skulle ta upp då, det är det här. Ja men... Hur många andra globalistfamiljer kan vi räkna upp egentligen? Hur många andra globalistfamiljer kan vi räkna upp? Jo, det är Rockefeller och det är Rothschild och det är rena. Okej. Ja, men alltså, vilka så att säga, maktstrukturella funktioner? Alltså, om man tittar på moderna kriget då som företeelse. För vi kan ju säga så här, de är giriga i alla fall. Så de konkurrerar väl i någon mån i alla fall. Ja, och utifrån det kan vi ju utgå ifrån att ja, men då gäller ju ändå liksom... Ja, de behöver inte skicka då kinetisk militärverksamhet på varandra. Det räcker med de andra två delarna. Så, ja, men vi måste det så måste det, men ändå då. Någonstans här, det borde ju finnas någon annan familj. Men kan det då vara, alla andra de här familjerna har misslyckats så jävla kapitalt. Så de har alltså släppt iväg telekominfrastrukturen till 184 länder. Och dessutom kraftförsörjningen. Och... naturresursutvinningen. Jag menar, det är ju en fantastiskt bra hanterad situation av alla andra länder och alla andra oligarker och alla andra megaglobalistintressen. Men hur i helvete gick det så snett? Eller var det så att det här kom krypande bakom gardinerna, under mattan, in i rummet, genomsyrade, infiltrerade, korrumperade? Hur kan det gå till? Man tog lagstiftningen och alla har hört de här historierna om Baltikum och rättssystemet där och utbildade jurister. Vem som så villigt bidrar till det. Kan de ha tänkt på det tidigare på andra platser? Att de tänkte på det på 90-talet i Baltikum, det får man nästan utgå ifrån. Men det hade varit tjänstefel på Arsenalsgatan och inte tänka på det kan man säga. Mm. Men kan de möjligtvis ha kommit på det i samband med andra omvälvande situationer i andra länder, som till exempel kanske på mitten på 1800-talet när den här vågen med uppror mot monarkin var i farten. Kan de ha tänkt på det då och haft sina klåfingriga händer nere i syltburkarna där? Kan det vara så? Det började där så sakta. Och sen fick de fatt på telefonerna. Och telekommunikationen. Och då blev minsann ingenting bättre, kan man säga. Och som av en händelse kom de på idén också. Jag tror vi ska ta kraftförsörjningen. Det kan vara bra att ha. Eller rättare sagt, det kan vara dåligt för andra om de inte har den. Eller? Det skulle kunna vara så, va? Det tror jag i alla fall att det skulle kunna vara. Och det är ju helt otroligt. Hur som helst var bra det här att han blev utsparkad från Facebook kan man säga då. För Elizabeth Warren då, eller Pocahontas som Donald Trump själv säger. Ja, hon säger så här att Donald Trumps Facebook-ban bevisar att Big Tech är alldeles för mäktiga. Och ja, hon ger sig på arroganta Zuckerberg och ja, han kallar ju nämligen sin... oberoende översiktsgrejen där han kallar den för Supreme Court också. Och man skulle kunna säga så här att
Det måste finnas någon liksom på kaffekokaravdelningen på Facebook, så här, som man, i alla fall någonstans, någon på hela Facebook måste det finnas en anställd som skulle räkna ut att just det begreppet, alltså nej, jag vet inte om vi ska appellera eller anspela på att det kanske det liksom är en överhöghetsdomstol. Möjligtvis kan det finnas en och annan liksom som tycker att det där är lite övermaga helt enkelt. Det där blir för mycket. Så skulle man kunna tänka sig så här. Men Pocahontas har i alla fall ett hårt draget stackel som ställer upp på det här då. Och eller som vi skrev, i galgens skugga råder eftertankens kranka blekhet. Kanske särskilt när man uttryckt sig vara indian på märkliga grunder. Och det är väl ungefär där det står. Det blir otroligt uppenbart vad som egentligen sker. Och att det här handlar om att skapa en optik som gör att människor förstår att det de har trott är inte vad det har varit. Eller vad de har trott har varit. Det har varit något helt annat. Och det här är ju naturligtvis väcker en del kognitiv dissonans då. Men ja, sådär. Och för att sätta lite ytterligare krydda på den svenska tillvaron kommer nog otroligt förvånande här alltså. Fruktansvärt överraskande övergrepp inom SOS barnbyar utreds. Hjälporganisationen SOS barnbyar tillsätter en oberoende kommission. Ja, en oberoende just alltså. Mm. Svenskt, en Stockholmsbyråkratiskt oberoende kommission för att utreda den egna verksamheten. Ja. Det är perfekt. Sedan flera fall av korruption och övergrepp mot barn upptäckts. Det är väldigt ovanligt det där i barnsammanhang också faktiskt. Det verkar som alltid bocken är trädgårdsmästare i de här sammanhangen. Ja, och utredningen har tillsatts av den internationella styrelsen enligt tidningen Omvärlden. Vi har inte levt upp till det vi ska göra. Det vill säga att trygga barns uppväxt, säger Anna Ernestam på SOS Barnbyar i Sverige till Ekot. SOS Barnbyar finns i blygsamma 137 länder och tar hand om cirka 1,5 miljoner barn. Jag undrar vilka länder det är. Ja, jag har faktiskt inte gjort jämförelse, men det finns nog några som är gemensamma i alla fall. Ja, vad ska man säga om det? Det var ju konstigt. Eller inte alls. Men det är inte så att det finns korruption och såna här grejer, det gör det inte. Och det är inte så att den här välgörenhetsverksamheten egentligen som princip alltid är någonting helt annat. Det är inte så heller. Nej, okej, då vet vi ju det då. Och de här kungahusen är som sagt, de är helt otidsenliga och på väg ut. När Aftonbladet skriver att en massa saker om Rudolf Giuliani, så får man säga så här då. Det är enklare att bara lyssna på Rudolf Giuliani själv. Det finns tillräckligt med klipp på YouTube de senaste dygnen för att konstatera att Aftonbladet säger saker som faktiskt inte har bäring på vad Rudolf Giuliani säger i alla fall. Det är helt klart. Och ja, sen är det ju då upp till en rättslig prövning att se vad som är vilket i det här. Det är bara det. Och det är optiken det handlar om. Det måste vara klart för tillräckligt många när det väl kommer dit hem. Faktiskt. Jaha, och i det här sammanhanget så är det ju intressant det här med att Polhem Infra, ja, köper då Telia Carrier då, det här kabelbolaget alltså. En världsledare på när det gäller telekom infrastrukturkablar. Ja, och det här är AP-fonderna. Det ligger nu alltså i statens regi. Mm. Då innebär att det är ju så att säga, kedjan hänger väl ihop fortfarande, men länken är öppen nu. Det är inte lika lätt att korrumpera längre helt plötsligt. Och när sker det här då? Jo, det sker den 6 december 2020. Det är det sista man gör i princip, i någon form av aktiv större mening. Man bryter kopplingen mellan det Ericsson man kontrollerar från amerikanska justitiedepartementets sida till den här Telia-historien med fiskögat och de här, som egentligen bara är handelsresande för skitiga affärer som Ericsson inte vill riskera att hamna i öppet själva. Så det var lite tjusigt spelat.
Måste man ju säga. Ja, vi har... ja, det här med Maricopa County och Arizona som ligger på. Och det kommer väl vara så ett par dygn här då, antar jag. Men samtidigt är det så här att med avseende på vad Sidney Powell och de här har hållit på med sista dygnet, så vet man ju också att det här är ju klart nu. Bevisningen är ju så att säga, och vad man menar med bevisningen är klar eller säkra, det är ju det att det finns ju liksom grunder till att man har lyssnat av det här från början, det är självklart, alltså precis som det här flygplanet och sådär. Och man har hållit på med signalspaning och allting sådär, och man har haft allting, men det går ju liksom inte, det duger ju inte om man, det måste ju finnas en så att säga rättslig grund och så vidare så här. Man kan inte, det räcker inte bara. Och det omvända exemplet är ju då alltså den här Encrochat-historien. När inte svenska myndigheter nu egentligen kan förklara hur det kommer sig att hur de har de här grejerna. De andra har ju fått helt preciserat vad som har skett och så vidare. Men det har inte varit fallet i svenska fallet. Eller som någon skrev då, liksom, att det är ju tusan också att svenska myndigheter alltid har sån otur med såna här grejer. Ja, det är ju det alltså. Det är ju den här oturen. Tur, det är ju när omständigheter kommer till förberedelser, och ja, otur är ju då när omständigheter kommer till oförberedda då och sådär. De hade ju ingen aning alltså. Det är bara, ja jag vet, de vet inte. Det är bara, nej vi har inget. Nej, nej. Och då är Maricopa, de har inga lösenord där. Nej, nej, nej. Men det skulle ni ha alltså. Det, annars är det inte bra. Ja, och det här med Kino och Castelli och det där, ja. Men ni förstår ju, det här är ju lite, ja, det blir lite antiklimax nästan. Ja, South Carolina, de röstar om att införa exekutionspatruller igen då, istället för att man ska behöva vänta på det här giftet som kommer från kemi- och läkemedelsindustrierna. För det brukar kunna dra ut på tiden då. Och det finns ju förekommande fall rätt långa tider här. Inte bara en vecka eller tre, utan faktiskt åratal. Det här har blivit uppskjutet och så har det varit massa krångel kring det där då. Och ja, vad ska vi säga? Nej, det är ju liksom inget bra med dödsstraff. Ja, det är inte för mitt liv kan jag säga det, att jag tycker det är bra. Men det är ändå tecken i tiden då på vad som faktiskt ska komma att ligga i vågskålen när det här rättssystemet faktiskt får på sig ögonbindeln och behandlar individer lika igen. Då kan det bli lite annorlunda här. Och då är ju så att säga, insatserna är ju rätt höga för dem i USA som har betett sig, ja, illa. Och ja, man får väl, ja, hoppas att det här går under ordnade, eller så ordnade former det bara är möjligt. Och att opinionsbildningen accelererar, för det är annars som det kommer att bli tokigt. Det måste finnas tillräcklig opinion för det som komma skall hela tiden. Jaha, vi har NATO som tycker att, ja, de tycker det är toppen att få med Ukraina. Allihopa tycker det är jättebra. Nej, det kanske de inte tycker, utan det är ju snarare så Biden-administrationen som tycker, eller ja, tycker att det där, vi stöder Ukrainas ambition då med att komma med i NATO. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju vad det är nu. Det är precis så. Det kommer att bli som det blir med NATO naturligtvis, och för ovanlighetens skull så har vi inte så mycket Turkiet med, och här i Sverige har vi nu något fenomen som heter QAnon. Och QAnon, det är då en sammandragning av Q och Anonymous då. Och det är ju två olika företeelser då. Det har vi faktiskt nästan alla fattat för 100 år sedan, men i svensk press nu så är QAnon, har kommit till Sverige och riktar in sig på småbarnsföräldrar till exempel. Jaha, det är ju lite sådär lacho kan man säga. Vad gör de så här för? Och ja, givetvis det är stigmatiseringen där. Det gäller ju att göra det här lite obskyrt, odefinierbart, jag vet inte vad. Det är lite språkvårdsfasoner helt enkelt i det här. De myntar ett eget begrepp här nu. Och det har de ju gjort internationellt också, så det är väl inget konstigt med det viset. Men i Stockholm så är det ju fantastiskt i alla fall då. Och ja,
extrema villapriser ökade 3 500 kronor om dagen en genomsnittsvilla i Storstockholm. Det är ju rätt mycket kanske, men det är the sky is the limit liksom. Så ja, det har blivit en prisstegring på 1,3 miljoner bara under pandemin. Ja, det var ju bra. Men som sagt, det är ju egentligen ingen som behöver jobba, utan alla kan faktiskt bara sitta och bo. Och sen så kan de sälja bostäder i varandra sådär, och då kommer allting fungera jättebra. Så då, och det blir inte alls någon finansiell tillgångsprisinflation i den. Men däremot så är det något annat som infiltreras, och det är myndigheterna i Sverige, och det är QAnon som infiltrerar myndigheterna. Och jaha, det är väl lite sådär, Säpo uttalar sig här då, och ja, i det här läget så är det väl rätt så klart att Säpos uppgift är att marknadsföra sig själv inför sin egen kommande framtid alltså. Ja, och vad vi ska med de där till, det är ju inte riktigt klart längre för alla. Så är det också. Det är ju kanske tråkigt, men jaha. Ja, den här operation Warp Speed som president Trump bedrev med vaccinationerna här då. Och ja, man kan titta på Wikipedia. Det står så här: Warp är fiktiv teknik som genom att böja rumtiden möjliggör farter snabbare än ljuset. Uttrycket myntades i TV-serien Star Trek, som man fanns när man var liten då, eller yngre. Ja, men har sedan spridit sig till andra science fiction-sammanhang enligt Wikipedia. Ja, kan man ju tänka sig. Vad är det där egentligen? Det är bra att tänka på. Mm. Det är Bill och Melinda har ju sin relation på upphällningen, och Bill, han har ju varit och umgåtts med Jeffrey Epstein, vad de nu ägnar sig åt. Det vet ju inte vi riktigt, men ja, det blir ju ingen höjdare det där, vad det lider. Och sammanfattningsvis kan vi väl säga så här att Maricopa County, de hade inte kontroll över de här röstningsmaskinerna, och det säger ju och sammanfattar det här rätt väl alltså, och det har man ju erkänt själv när man säger att man inte har lösenorden. Det blir ju liksom dumt att säga så, då är det någon annan som har lösenorden om man inte själv har dem, och den här annan då kontrollerar följaktligen de här röstningsmaskinerna. Men det verkar ju jättebra, och där har vi det, där har vi dagens fredagsmys i sin prydo. Ni ska ha ett stort tack för att ni hängde med, och ja, som sagt, det kommer att hända en otrolig massa saker inom den närmsta tiden. Så om inte det blir någon riktigt sån här pådrag med det, som sagt, meningen är ju att det ska gå under ordnade former, därför att optiken ska vara tillräcklig för opinionsbildningen. Och det går väl i en tillräcklig takt just nu. Det behöver inte gå snabbare. Även om det blir lite så att det blir kaka på kaka. Liksom, det blir bara dummare. Alltså det, nu kan man se det från alla håll. Va? Men det krävs alltså. Det är många som måste med på tåget ytterligare. Och vi gör en fantastisk insats. Vi alltså tillsammans i den delen. Det är jätte, jättebra. Och vi förväntar oss väl nästan att några av de här alternativmänniskorna eller alternativmedierna faktiskt, ja, de borde ju kunna släppa hörnflaggan i alla fall till delar när det gäller de här olika mystiska, obskyra, hit och dit grejerna med tuffa rockar och mössor och hattar och eder och vad det nu är, och blodsrickning och så vidare sådär. Ja, det är ju så. Men som sagt, ett stort tack för det ni gör, och vi hörs väl senast på måndag, och med det får jag önska herrskapet en särskilt trevlig helg.